3306, vi skal lete etter primitiv funksjon, så har vi f av x er like med i opphøyd til, i opphøyd til, ikke negativ, i opphøyd til 4x. Så primitiv funksjon, jeg går tilbake her nå da, så har vi den her setet, vi skal titta på den. Så k vil bli nemnaren. Ok, så har vi i opphøyd til 4x, dividerat med 4. Varför det? Ser vi också plus sida. Varför det? Därför när jag deriverar den, så får jag 4 i upphöjt till 4x, dividerat med 4, så går jag tillbaka den från där. Så. Den här f prim x, stort f prim x, skulle lika med f av x, enligt definitionen. Okej? Nu ska vi titta på b. B är f av x är lika med 3. F av x är lika med 3 multiplicerar e upphöjt till negativ x. Då har vi primitiv funktion. Så har vi 3 e upphöjt till negativ x. Vårt k är negativ 1 egentligen där. Man säger, man skriver inte 1, men så länge vi har negativ, så har vi negativ 1 där. Så primitiv funktion är lika med negativ 3 e upphöjt till negativ x. När vi deriverar den så får jag 3 e upphöjt till negativ x. Titta på c. C. Vad säger den? F av x är lika med 5 e upphöjt till 0,5. Så har vi f av x är lika med 5 e upphöjt till 0,5x. Primitiv funktion. Jag glömde plus sida. Är lika med. Så 5 e upphöjt till 0,5x dividerar med k. Så har vi 0,5. Förenklar vi. Så har vi f av x, stort f, så har vi 10 e upphöjt till 0,5x. Varför 10? Därför att, om vi förlänger den här 2 med 2, så har vi 5 gånger 2 är 10, och det här blir 1 bara. Och sen har vi d, plus c naturligtvis där. Just nu är det inte lika viktigt för oss, men senare. D. F av x är lika med negativ 4. Negativ 4 e upphöjt till 0,2x tror jag. Så där. Det är lite svårt att se. Det var negativ också. Så primitiv funktion är lika med negativ 4 e upphöjt till negativ 0,2x. Vi är där med k som är negativ 0,2. Förlänger jag den här med 5. Förlänger jag med 5. Så får jag negativ negativ blir 20. 20 e upphöjt till negativ 0,5x plus c. Man ser så.